Det bästa med vårt gäng är att vi alltid håller ihop. Vi blev typ så här supertajta i femman. Alltså nu låter det jättekonstigt, men de är liksom mitt halva hjärta. Jag vill ju vara kompis med dem hela livet. Nej, kan du sluta? Jag vill höra. Nu hör jag din pojkvän. Åh, jag råkar ta ögonskugga. Alltså. Oh my god. Jag är jättenervös. Lyssna nu! Nej, vad fan har du gjort? Sova, vet du vad det är? Det blir så att man går inte att bli tillsammans med någon som ens bästa vän gillar. Liksom. Hur rör du på honom då? Jag gillar ju fortfarande honom. Men vad skulle du färga för färg? Ja, rödbrun. Och du skulle... Mer brunt. Och du... Jag kommer ju färga så här bottenfärg. Ja. Jag ska inte färga alls. Men du får hjälpa till lite. Ja. Och färga håret är jätteroligt. Det är så här... Det känns som att man experimenterar med sitt hår och gör något nytt, liksom. Jag kan ju färga din botten, för det är ju svårt att göra det själv. I alla fall här bak. Ja. Jag tror nog att jag har färgat kanske 7 gånger. Jag längtar efter den här dagen, färga håret. Man tror ju att det ska gå bra, men det brukar bli ganska mycket fel. Snubbla. Nästa. Fanns det bara brun? Ja. Men så här typ röd, om du skulle ha det. Mm. Det är inte jättemörkröd och inte... Eller den typ... där. Det var typ den jag hade. Men alltså, jag är typ osäker. Jag vill du inte ha röd. Vad vill du ha? Men jag måste i alla fall följa det här, för att alltså, det här är jättefult. Ja. Den här då? Idag så ska jag faktiskt färga brunt, eller typ mörkbrunt. Alltså lite mörkare än vad jag har. Jag tar den här. Ja, jag tar den här. Jag ska färga mer lite brunt. Det brukar gå bra. Kanske någon slinga man glömmer eller någonting, men det brukar bli bra i alla fall. Pappa överförde 200. Kostar ju inte typ 119 eller något. Ja, men jag säger åt mamma och så kör 120 då. Hoppas hon svarar. Svara? Nej. Men hon svarar aldrig, hon är trög. Men svara då. Jag svarar ingen. Nej, just det, de åker ju slalom. Vad ska jag göra? Men har du tillräckligt med pengar? Jag vet inte, för jag hade typ 137 igår. Jag betalade för 50. Hur mycket är det? 130 minus 50. 80 plus 200. 280 har jag. Ja, men då räcker det ju. Ja. Om jag har 280 på kortet typ. Ja. Och det här blir 236. Mm. Jag betalar sig för din mamma någonting. Jag vet ja, inte. Exakt. Jag hade med mitt kort. Alltså jag brukar typ aldrig ha med mitt kort. Jag hade inga pengar. Jag hade 0 på mitt kort. Så jag får lov att betala. Igen. Jag typ shoppar upp alla mina pengar. Alltså jag typ bara, mamma kan få pengar. Ja, och då köper jag bara typ i den sekunden så. Alltså, och sen typ tjänar jag inga egna pengar heller. Jag hade liksom kortet men jag hade inte pengar på kortet. Hittar ni bra färger då? Skulle inte du färga rödbrunt? Nej, jag ångrar mig. Jag måste byta tröja. Ja, det måste du. När vi färgar håret så brukar det bli så här... Alltså det blir så fel. Alltså typ så här ner hit. Till exempel förra gången när vi färgade... Tillsammans så fick ju Tova och fick en stor gul fläck i bakhuvudet. Hon hade orange här och brunt här och så hade hon här bak hade hon en stor gul fläck. Jag känner mig som en så här typ kemist eller vad heter det?
Jag vet inte riktigt hur det kommer gå idag. För att färgen den såg lite orange ut. Alltså kolla vad orange den ser ut. Men min önskefärg skulle vara att det blir så här lite mörkare botten och sen ska det gå ut till så här silverblond. Så vill jag. Nu! Ja, det kommer bli orange. Åh, gud vad det är utav hårfärg. Kolla. Jag färgar ganska många gånger. Min naturliga hårfärg är ganska blond. I fyran eller femman börjar jag i alla fall tona. Så jag har gjort lite sen dess. Du får slinga dig hos frisören. Säg bara, jag vill ha blont hår. Ja, vi sa det, de bara, åh, vad ska vi göra åt det här? Jag är lite här framme. Fuck, det kom över på min strumpa på den där. Nu droppar det. Nej men, stå inte där då. Jag har fått på mina byxor. Jättemycket. Får se. Nej. Vad ska jag göra? Jag får panik. Alltså, det blir bara utblandat känns det som. Jag vet inte, jag bara typ skakade flaskan tror jag. Och sen vet du så... Så bara... Det blir en fläcka på mina byxor. De är ju blåa, så det syns ju. Och nu är det jättefult här. Det brukar vara ganska kaos när vi ska hitta på saker. Hela tiden. Det här går inte bra. Så. Nej, vänta. Mer. Ta in handen. Nej. Men, jo, jag kan dra ut. Nu ska vi äta. Men pröva att spraya det här en stund. Och så ta av det och så går den andra. Där! Och sen slänger man in i tvättmaskinen och tvättar. Va? Gå vid byxor. Så. Så nu ska vi låta det här ligga och verka lite en stund. Och sen så lägger vi in i tvättmaskinen och ser ifall det går för bort. Alltså, nej, det här. Men då det fixar jag, kom. Va? Moa, hon brukar styra upp lite i gänget. Här kommer mamma och fixar åt dig. Det är så jävla hårt. Du kan inte gå runt så här istället. Du blir massa färg. Du svida. Nej. Du vet att jag har allergisk mot fucking kyla. Visste du det? Visst. Ja. Så här hela tiden. Du bara... Jag vet, men jag är så van. Alltså, du är typ mamma i... av oss. Ja, du ska alltid fixa. Men det, jag vill gå och liksom fixa till överallt. Ja, men du är lite så här... Bara, åh, här du fixar jag. Nu tar jag den här till min. Ja, men det finns en svart annars. Men alltså jag vill liksom fixa till. Ja. Jag kanske är lite mammig, jag vet inte. Det blir bra. Okej. Ja. Jag är fan bäst på att färga hår. Ja, det känns bra. Det är väldigt fin färg. Så jag tyckte att det blev jättebra. Men det känns som att jag inte kommer att få typ, färga hår här flera gånger. Det är som att det blev så stökigt överallt. Hur lyckas man ens? Har du skällt ur den nu då? Så det inte blir på handduken också. Ja, nu måste jag byta kläder här som jag har. Men kanske inte så smart att byta byxor innan du... Ja, men det var väl inte hennes fel, va? Det var väl tuben nu. Nej, men... Ja. Vad bra det blev. Det var väl lite tråkigt att hon spillde, men gjorde väl inte så mycket. Jag är nöjd av att det blev som jag ville ha det. Jag är nöjd med mitt hår. Yes! Ja! Är det här gott? Skitsamma. Jag kackar på borsta! Vad tog du Maggie nu då? Jag måste ha en borste. Nej, nu blir jag ledsen. Ja, säg numret då. Vänta, vad ska vi göra? Hon har lite crush på. Nej, faktiskt jo. Inte. Nej. Ja, men då ändrar alltså, du på så här fort. I så fall är det typ 1%. Ja, men lite. Vad är numret då? Tyst nu ska jag ringa.